För idag så öppnar nämligen webbanmälan för den som vill söka högskola och universitet inför våren. Och veta vilken utbildning man ska välja, både om man är intresserad eller vilka möjligheter som finns att få jobb efter studierna. Det kanske inte alltid är så lätt. Och detta tänkte vi då be om hjälp med faktiskt, Göran Arius. Uttalade jag det någorlunda rätt? Ja, god morgon och varmt välkommen. Ja, vad ska man tänka på då generellt när man ska välja utbildning, tycker du? Ja, jag tycker till att börja med så ska man ju, som jag brukar säga, använda både hjärta och hjärna. Det vill säga, jag tycker att man ska välja en utbildning som man naturligtvis är intresserad av och som man känner att det kan leda till ett spännande jobb. Men samtidigt så bör man naturligtvis skaffa sig så goda underrättelser som möjligt, så man gör ett välunderrättat val. Det vill säga att man vet att kommer jag att ge mig in på ett område där det kommer att vara tufft, eller kommer jag ge mig in på ett område där det kommer att vara förhållandevis enkelt att få ett jobb efteråt. Man bör också titta på hur ser lönestrukturerna ut på olika områden inom arbetslivet. Mycket saker att hålla reda på. Mycket där och väga samman. Det är också ett viktigt val. Ju. Nu får vi se hur det går med arbetsmarknaden här med tanke på de kriser som radas upp här den närmaste tiden, om man får tro politikerna då. Men hur viktigt skulle du säga det är att ha en akademisk utbildning med sig i det här? Ja, jag menar, vi är ju ett litet exportberoende land som ska ligga i toppen av näringskedjan. Så det är klart att en välutbildad befolkning är viktigt för Sverige. Men för individen så är ju också en akademisk utbildning, skulle jag säga, ett sätt att vara ganska säker på arbetsmarknaden. Risken att bli arbetslös är betydligt mindre om du har en akademisk utbildning. Mm. Ska vi titta lite på vilka yrken där man har ganska god chans att få jobb? Här, lärare. Ja. Det behövs många lärare. Det är brist på lärare ute i landet. Ja. Även ingenjör, ekonom och barnmorska är det väl ingen som har missat att vi har ont om i Sverige. Mm. Agronom, lantmästare, det är också ett yrke där vi ser väldigt goda möjligheter att få jobb. Passpolis finns inte med. Nej, vi går inte in på sådana detaljer. Liksom. Det är samma, vi talar inte om vilka typer av läkare och sådär, utan det här blir mer i de större dragen. Mm. Mm. Men det här kan man alltså satsa på att utbilda sig till om man vill vara säker på att få ett jobb. Ja. Mm. Har vi några mindre säkra kort då? Ja, vi kan ju se då på att det är ganska hård konkurrens om jobb i kultursektorn. Kommunikation och sånt jobb som ni har, journalist, är också, som vi ser, är ganska svårt att komma in på. Men det här är ju, jag har en bild i alla fall, att det här är fortfarande yrken som många drömmer om. Inte minst inom kultur och media och sådär. Hur ska man tänka där om man verkligen vill? Ja, nej, men då tycker jag då ska man ju satsa på det. För det är klart att man ska skaffa sig en utbildning och ett jobb som man brinner för och tycker är kul. Men då ska man ju veta att det kanske kommer att ta lite längre tid att komma in på arbetsmarknaden. Och man kanske bör ha någon liten plan B om man inte får ett jobb direkt efter examen. Till exempel börja komplettera min examen med någonting. Eller ska jag ta ett annat jobb under tiden som ger mig ändå arbetslivserfarenhet för att sen kunna komma in och få det där jobbet som jag faktiskt vill ha? Mm. Hur brukar det se ut? Pluggar man vidare på en gång eller väntar man några år? Det där ser ju väldigt olika ut, men de flesta skulle jag säga idag pluggar vidare på en gång. I framtiden tror jag att vi alla behöver fundera på att vi kanske liksom under tiden behöver komplettera vår kompetens under yrkeslivet. Hög lön kan ju också vara en drivkraft, en ganska stark sådan. Ja. Hur ska man tänka kring det då? Finns det vissa yrken som har exceptionellt hög lön? Ja, exceptionellt hög lön. Det skiljer sig naturligtvis mycket inom yrkena också. Det går inte att säga att alla har precis. Men det finns ju, och vi har ju länge tittat på hur ser lönen ut över livet. Så om man liksom jämför med att man då först lägger ett antal år och skaffar sig studieskulder och inte tjänar något och sen kanske får en högre lön. Och då skiljer det sig ganska mycket. Och då kan vi ju konstatera att läkare, civilingenjör, jurist, den typen av yrken ger en ganska bra möjlighet till att göra en lönekarriär över livet. Är det bra att ha lön som drivkraft, skulle du säga, när man tänker yrkesmässigt? Inte enbart kanske. Jag tror att man ska nog ändå söka ett jobb som man tycker är spännande och roligt att hålla på med, så man gör ett bra jobb också. För det är naturligtvis viktigt om du vill ha en bra lön att göra ett bra jobb. Vi berörde det lite grann där, men det finns statistik som visar att vi svenskar är ganska sena ut på arbetsmarknaden. Ja. Vi väntar innan vi börjar jobba helt enkelt. Är det här ett problem? Ja, det är ju det. Därför att det blir ju ganska många år då som man inte jobbar. Om vi tänker att man kommer ut kanske först vid 28-29 år
och så jobbar man till 66-67 och lever till kanske 85-87. Det är ganska många år där man inte är produktiv så att säga, ur ett yrkesperspektiv. Mm. Och det blir ett problem för pensionerna, och det där har vi pratat om i andra sammanhang. Men ska vi summera dina goda råd här nu då, Göran, till de som kanske inte riktigt vet vad de vill göra? Hur ska man tänka nu inför att högskolan öppnar sin anmälan? Ska man söka ändå? Ja, jag tycker att man kan till exempel gå in på saco.se och studieval där. Där kan man läsa om det. Man kan ta kontakt med våra 22 förbund som alla är specialister på sitt område. Överhuvudtaget fundera igenom vad är det jag faktiskt vill. Och sen tycker jag man ska söka. De här som känner att nej, men jag vill nog resa ett tag först. Eller jag vill, det kanske inte är en så bra idé då, om man lyssnar på det. Jo, men jag tycker nog att man kan resa och sådär. Men kanske det får räcka med ett år. Okej. Okay. Ja. Då vet vi. Stort tack, Göran. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack så mycket för dessa tips.